Sådär, jag ska förenkla det här uttrycket. Och då tittar jag på täljaren och nämnaren. Kan jag göra någonting nu direkt? Och då ser jag en 3 här och en 9 här. Så 3 delat med 3, det går en gång. Och 9 delat med 3, det går 3 gånger. Så det här kan jag skriva om som följande: då. 18 stycken A subtraherat med 3 delat med 3. Och Talet 18 det är ju ett sammansatt tal som består av multiplikationen 3 multiplicerat med 6. Så här har jag en faktor 3 och där har jag en faktor 3. Så jag kan alltså bryta ut en trea till här. Och Det jag får då blir följande. 3 parentes, då blir det en sexa här tillsammans med A1. Minus en etta så och en trea där. Och sen 3 delat med 3, det går en gång. Och 3 delat med 3 här, det går en gång. Så svaret blir 6a subtraherat med 1.